upp och kollar. Som inte såg helt nöjd ut med det. Nej, men han stod där han skulle. In dem i Västerholmen här, andra PP. Kärnik, Barta, inte Västerholmen ska jag säga, men Patrik inne. Och det är en back, Forrest inne. Här kommer Morten Gren. Väldigt fint spelat, Ivan Kärnik, 1-0 Malmö. Vilken macka av Morten Gren. Ja, fantastiskt bra. Panelinborg finns på bortestolpen. Och han har egentligen bara honom att titta på, men tappar ändå Kärnik som trycker dit den. Riktigt snygg passning här från Morten Gren. Ja, enormt vackert. Och ytterligare perfekt mål utav Malmö. Och det är andra PP-uppställningen alltså som gör det. Och Morten Gren ser Kärnik. Och den är perfekt, den pucken ifrån dansken. Forrest, Gren och Kärnik. Och Ivan Kärnik gör sitt sjätte mål. Försöker sticka in i första stolpen, men Karnestav stoppar. Weihager. Erik Emil Farb. Kommer Bonsaxen och sätter den! Ja, av alla människor, Alexander Bonsaxen. Det var faktiskt precis så jag stod här och tänkte, Foppa, för att Bonsa gör inte många mål på en säsong, men han har ganska bra nyp, men här får han en alldeles underbar passning utav Himmelfart från bak i kontoret. Samtidigt så ska man ju också kalla Bonsa som tar chansen att sticka ner här, mitt i gapet. Och det är väl Almare som står och kvartar lite. Man tycker att det är lite lugnt när Bonsaxen står på blåa. Och då hamnar han en meter bakom. Här ser vi jättebra. Alvarez åker lite skidlift där. Och det går inte på Bonsa. Nej, var riktigt släplift han åker djupt. Ja, det hela uppspelet går för sakta. Och då är det svårt för Fåga att komma ner och kunna försöka fast det där. Och här då istället. Sondell. Kommer det farligt? Det är riktigt farligt! Alexander Bergström 2-1. Ja, de här tre gubbarna i Rögle, de gör ju de här oväntade sakerna hela tiden. Slänger puckar lite hit och dit, men de förstår varandra, vilket gör att det blir rätt då också. Kolla den här passningen mellan benen. Ja, Britten är det naturligtvis. Som uppfattar situationen väldigt snabbt här. Ja, det är Liljevall som lägger mellan benen och Britten uppfattar. Och Liljevalls pass mellan benen där, det är inte Roger Olsson som... Bra spelat, Alexander Lindqvist Hansen. Liljevall fortsätter få tillbaka pucken. Bra in i mitten, Sondell. Oj, vilken drag det är, Sondell! Ja, han sa det, Dan Tangnäs. Vi ska göra 3-1 snabbt här i tredje perioden. Ja, vi pratar om backar som gärna följer med. Och det här är ytterligare en back som gärna följer med. Vi såg ju Sondell redan i första perioden komma på lite utflykter. Och här är han jättesnyggt. Och inte mer rätt att Liljevall, Linkes Hansen, Sylvander också inne på isen. Men det här kan inte ha varit en turpass från Liljevall den här gången i alla fall. Om man nu tyckte att det första året så var det här en alldeles strålande passning. Men Weihager går ju bort sig fullständigt här i dragningen på Sondell. Aganovic och Wollin igen då i pepet här. Här är Jesper Mattsson. Dragan. Alvarez så nära att få träff på den pucken. Malmö behåller greppet. Dragan och Mitjovic. Jesper Mattsson skjuter. Oh, den tar och det går mål! Ja. Den går i mål. Är det via stolpen, ja, och ryggen? Ryggen, ja. Och Jesper Mattsson, han har ett sånt fruktansvärt bra skott. Det är där positionen jag har pratat om förut. Man skulle vilja ha Jesper. Här gör ju Dragan och Misevic. Kolla här. Han tar in pucken i banan. Och så kommer Jesper där på direktskott idag. Tack, säger det bara. Bra som vanligt att Thomas kollar framför mål här. Ja visst. Och Jesper Mattsson noterar vi som målskytt. Hans... 21 gör mål. Jag har ingen ass där. Hans full. Som fram till dess var långt ifrån. Men tog ut Sjögren och då händer det som ibland händer. Mål i öppen kasse. Erik Himmelfarb avgör matchen 4-2. Ja, Himmelfarb som alltid bra. Jag tycker att han
idag också. Ibland kan han vara lite så här halvslö tycker jag i backchecking, men idag